شالوم بيتسب إغزابير أملاخ سلام تأغاناي كريستوس مس كلهم يكمي تأنيحكم Hejsan Guds församling, Guds frid och Guds nåd vare med er. كم تقول جزيه نجو نزبلت أمعلت زخون زبلت أقل بالبرنامج حيزنا لكم نمت لو مدما نزم عالت زخون قال حيزنا متينا لنا. Och idag har vi kommit med det dagliga ordet, det bästa ordet för den bästa dagen. لو من نكافلك قال مفكرنا كسع مودات يدبليو. Och dagens ord för idag är kärleken vi har blivit älskade av är ända till slutet. واو كابزبل استعم زينا يلن. Det finns inte större nyhet, en god nyhet än det här. يسوس نجيزي يكون نافكرنا. Och vi ser att Jesus har inte älskat oss bara tillfälligt. قبل علينا زلو فقر مسجزين كنا تاتن تغيري كونن. Den kärleken han har över oss, den ändras inte av stunder eller olika omständigheter. Even تحلفوا دخامات نتا قبل عليكم زلا فقر أملاخ أيك إيراني. Även det ni går igenom i livet ändrar inte Guds kärlek över er. مخنياتو مفكركم كسع موداتي. Och det är för att den kärleken ni har blivit älskade med är ända vägen till slutet. يوحنس 10:3 حدا خمزبل. I Johannes evangeliet kapitel 13 vers 1 står det så här. قدم بعل فاسقا كابزا عالم ازيا ناب أبؤو زخدلا جيزيو كم زبصحت فليتو نتوم زفكرم أبزا عالم ازيا زلو ناتو كسع موداتا أفكرم. Och det står så här. Det var strax före påskhögtiden. Jesus visste att hans stund hade kommit. Att han skulle lämna denna värld och gå till Fadern. Han hade älskat sina egna här i världen. Och han älskade dem in i det sista. واو زجرب نجاري يسوع كريستوس نتوم زفكرم أبزا عالم زي أزلوس كسع موداتاس أفكرم ميلو. Och det står, och Jesus älskade alla som var hans egna här i jorden ända till slutet. أبتنا إنجليش دما خمزيل والله he loved them to the last and to the highest degree إلو. Och i det engelska översättningen står det han älskade dem ända till slutet av det högsta grad av kärleken. يسوع كريستوس نتوم أبزا عالم زي أزلو أبلع ليهم زلو فقرسي بزلا على درجان كسع مجرشان مهان قليزولنا. Och här får vi det väldigt tydligt att Jesus älskade sina som han hade här på jorden och alla som är här i jorden med det högsta och med den fullkomliga kärleken. إذا مالك نتويتا قبل عليكم زلوا فقرسي منم عينت حيلي كغيرون كتنكفون كلبوطون أيكلني. Så det innebär är att den kärleken Gud har över er så finns det inte några andra makter eller hinder som kan få det att bli ändrad. واو إذا فقرسي زدت أمامن زيلوات فقريو. Den här kärleken gör att du kan lita på dem 100% och en som inte växlar. أب زمن هيوتكم كتشاقلوا زيولكم قداينا إغزابير فقر بل عليكم. Och om det finns en punkt i livet som ni aldrig behöver vara oroliga över, det är att om Guds kärlek ändras över era liv. ولا بجيجا أملك كتحطو كتأتوا وديك بأكم قداي بأملاخ مفكاركم. Även om det finns någonting i livet där ni inte kan behöver lägga en frågetecken oavsett vad än som händer i era liv, det är Guds kärlek över era liv. أملاخ كساب تجاجي يكون نافكيركم. Gud har inte älskat er bara när ni har, även om det blir en fel ni gör i livet. أملاخ كساع نعوز ساعكم وطرح يكون نافكيركم. Gud älskar er inte endast när ni följer honom. أملاخ كساع زصونكم زصولهم قال كساع زنببكم يكون نافكيركم. Gud har inte endast älskat er när människor när ni fastar eller ber. نو أملاخ كساع مودات يفكرنا. Gud har älskat oss ända in till slutet. نتوم زفكرهم أبز عالم زي أزلوس كساع مودات أس أفكرهم يلو. Och det står de som han har sina egna här i världen har han älskat dem in i det sista. بخالا أزارا رباسي أملاخ نتصبح كم لو مثل زفلتا تصبح كم زفكرنا سأقدمو نجيرنا. Och eftersom Gud vet imorgon så som idag, det han har berättat för oss är att han älskar oss också imorgon så som idag. مخنياتو صح مودات هيلي. Och det är som det står in till sista. سلازي تصبح أملاخ يفكركايو. Så imorgon Gud älskar dig. دحر تصبح أملاخ يفكركايو. Över imorgon Gud älskar dig. نعمتا أملاخ يفكركايو. Nästa år Gud älskar dig. تمالن لو من نزل ألم نسيو. Han är detsamma igår, idag för all evighet. حواريات زسلس تقلت قلو ما بهيوت تبعت نيرو. Och eftersom apostlarna hade fått det här förståelse så var de frimodiga i livet. رومي شمونتا سلاسان حموشن كمزيل الله. I Romarbrevet kapitel 8, vers 35 till vers 39 står det så här.
كابتا فقر كريستوس زفلي الناس من إيو كما يمئن تخامنو معالتي نقتل ألونا كم أباقع محردون تقوطرنا زبل موت كونه ويهيوت ملأخ تخونو ويجزاءت زولو خونه ويزمت ويحيلتات لعل زبله خونه ويتحت زبله كالق فترتون انت خونه كابتا أب كريستوس يسوس قويتانا زلا فقري أملا قد تغفلينا كم زي كونو لو أرجيت اللهم بزو خلو بتزفكرنا أتصبقنا نسعرنا. Det står så här från vers 35. Vem kan skilja oss från Kristi kärlek? Nöd eller ångest, förföljelse eller svält, nakenhet, fara eller svärd. Det står ju skrivet, för din skull dödas vi dagen lång. Vi räknas som slaktfår, men i allt detta vinner vi en överväldigande seger genom honom som har älskat oss. För jag är vis om att varken död eller liv, varken änglar eller frustrar, varken något som nu eller något ska komma, varken makter, höjd eller djup eller något annat skapat ska kunna skilja oss från Guds kärlek i Kristus Jesus, vår Herre. Wow, men jag har haft för amlach zfalina ilo. Vem kan skilja oss från Kristi kärlek? Mannen. Det finns ingen. Kvalina zkhalila. Det finns ingen som kan skilja oss från den. ስለዚህ ንጊዜ istafaqorkum aykunkum. Så ni är inte bara älskade tillfälligt. ክሳዕ መወዳእታ ፍቑራት ኢኹም. Ni älskade ända in till slutet. ፍቕሪ ከም ዝሰኣነ ላዕለን ታሕትን ኣይትበሉ. Så vandra inte upp och ner så som att ni saknar kärleken. ሰብ ፍቕሪ ጉዲሉለ ኢልኩም ኣይትሻቐሉ. Var inte oroliga när människor inte älskar er. ምንም ዝጎድለኩም ነገር የለን. Det finns ingenting ni fattas. ማንም ተዘይፍቀረኩም. Även om ingen älskar er. ኩሉ ዝኽእል ልዑል ኣፍቂርኩም እዩ. Han allsmäktige som kan allt, han har älskat er. ኣምላኽ ክሳዕ መወዳእታ የፍቅረኩም እዩ. Och Herren Gud älskar er ända in till slutet. ንስኹም ፍቑራት ኢኹም. Ni är älskade. ከምዚ ኢልኩም ምሳይ ኣውጁ. Så proklamera med mig just nu. ኣምላኽ ብዘለዓለማዊ ዘይልወጥ ፍቕሩ ኣፍቂሩኒ እዩ. Gud Fadern har älskat mig med en kärlek som aldrig förändras. ፍቕሪ ኣምላኽ ኣብ ህይወተይ ስለ ዝፈሰሰ Eftersom Guds kärlek har kommit in över mitt liv. ብፍቕሩ ድማ ኣጽኒዑ ስለ ዝሓዘኒ ኣይወድቕኒ. Och eftersom han har befäst mig av hans kärlek så faller jag inte av. ካብዛ ዓባይ ፍቕሪ ክርስቶስ ኣብ ህይወተይ ማንም ክፈልየኒ ኣይክእልን እዩ. Och från den här kärleken som Gud har gett mig så kan ingen skilja mig. ኣነ በቲ ልዑል ክሳዕ መወዳእታ ፍቑረ. Jag är älskad ända vägen till slutet. ንስኹም ክሳዕ መወዳእታ ፍቑራት ኢኹም. Och ni är älskade ända in till slutet. ሻሎም. Guds frid.